my god, nej. Ni som såg min vlogg vet ju att jag försökte att få till lite julstämning här hemma förra veckan. Gud vad deppigt. Fan vad trist. Sen sist så har jag i alla fall fått upp 2 stycken julstjärnor här i mina fönster. Jag har ju min trevliga lilla girlang här på balkongräcket. Och en ren. Jag behöver ta ett nytt grepp om det här med att skapa julstämning, känner jag. I försök att ta mig åtminstone ett steg närmare den här jäkla julkänslan som känns längre bort än någonsin nu i år, så behöver jag rensa. Jag tror det. Att rensa är helande. Och för att känna the Christmas spirit under tiden nu som jag rensar, så har jag Nextory. Den här videon gör jag nämligen i samarbete med Nextory, som ni känner till vid det här laget. Nextory är en ljudboks som man prenumererar på månadsvis. Alltså det är en app som du laddar ner till din mobil eller surfplatta. Sen kan du lyssna på obegränsat med ljudböcker. De har, och läsa e-böcker. De har alltså 100 000-tals titlar. Det är helt otroligt. Och just nu så har jag ett erbjudande tillsammans med Nextory som innebär att du kan testa, ifall du är ny medlem, Nextory helt kostnadsfritt. Alltså helt gratis i 30 dagar. Genom att du klickar på länken som finns här under videon. Och om inte kampankoden Therese redan är ifylld, så skriver du bara in den, Therese, för att alltså få ta del av det här erbjudandet som innebär att du får testa Nextory helt gratis i 30 dagar. Inga begränsningar. Du får lyssna på obegränsat med ljudböcker, läsa obegränsat med e-böcker, hur bra som helst. Så ni vet, jag är ju tokig i ljudböcker och e-böcker. Nu på senaste tiden har jag faktiskt läst en e-bok som, det är den jag har lärt mig allt jag kan om hundars kost ifrån. Den heter Min hund vill ha riktig mat. Den är jättelärorik. Alltså som sagt, jag har lärt mig allt jag kan från den boken. Jag läser den om och om igen. Jag tror jag läser den 3 gånger vid det här laget. Jag har också precis lyssnat på en bok som vann årets bok i USA, tror jag. Eller var det här i Sverige? Årets bok 2020 som heter Kräftorna sjunger. Där kräftorna sjunger, heter den så? Ja, Där kräftorna sjunger heter den här boken som jag lyssnade på senast. Den var otroligt bra. Ett av mina bästa intressen, det är ju att ligga inne på Nextory-appen och klicka i böcker som jag lägger i min bokhylla, alltså under den här kategorin vill läsa. Några av de böckerna som jag har lagt in där på, alltså böcker som jag planerar att läsa, är Duktiga flickors revansch, Patrioten utan Pascal, Berätta aldrig det här utan Frida Boisen och Elaine Eksvärds nya bok Överlevare, att bli hel efter en trasig barndom. Jag vill läsa Björnstad innan jag ser serien. Men det är inte någon av de böckerna som jag ska påbörja idag, utan när jag satt och pratade om att jag skulle filma den här videon med Anders tidigare i veckan, så sa han att gud, ska du inte få så här mysig julstämning då genom att lyssna på någon julbok? Julbok? Så nu har jag spenderat de senaste 20 minuterna med att upptäcka en helt ny kategori, alltså att det finns massor med härliga julböcker att lyssna på, både för barn men också för vuxna. Så det som jag tänkte idag, det är att jag ska påbörja en bok som heter Dan före dan utav Felicia Welander. Så häng med när jag ska försöka ta mig ett steg närmare julkänslan genom att lyssna på julig ljudbok och rensa upp här hemma. Men innan vi hoppar in i videon så vill jag bara säga en grej, och det är att lyssna på ljudbok, att läsa pappersboken, att läsa e-bok, det är så otroligt givande. Så jag tycker verkligen att ni ska ge det en chans. Jag kan säga att jag absolut inte alltid varit en bokmal eller någon som tycker om att läsa. Under min skolgång, under min gymnasietid, alltså jag läste inga böcker utöver det som man var tvungen att läsa i skolan. Det är först här de senaste kanske 5-6 åren som jag verkligen har fastnat för det. Och det tar ett tag för vissa att komma in i det. Jag vet att Anders kämpat med det, för att han upplever det som att när han sätter på en ljudbok så zonar han ut lite grann, och sen har han missat en timme och så vet han inte riktigt hur långt han ska spola tillbaka. Så att det är en liten, för vissa är det en liten tröskel att komma in i det, men när du väl har gjort det så är det så värt det. För att det är så givande, så du utvecklar ditt ordförråd så mycket. Du förbättrar din fantasi, du förbättrar ditt minne och du blir mer allmänbildad. Trust me on this one. Du lyssnar på Dan före dan av Felicia Welander. Till dig som liksom jag känner dig ensam ibland, på julafton eller någon av årets andra dagar. 24 dagar kvar till julafton. Sigrid sitter vid bordet i stugan med en kavel i handen och försöker höra vem det är som sjunger. Den här lilla katten ska alltid ligga på det där armstödet eller vad det heter. Jag tycker det är så gulligt. Men hörni, nu är det så mycket mysigare. Bara att få undan alla grejer, bädda sängen, och här inne i garderoben så har jag liksom vikt in allting. Jag hatar min garderob, alltså varför satte jag upp dem här? Men det är nu som rensningen börjar, och jag tänker att jag lägger allting här på bordet som jag ska rensa bort. Och jag tänker att det blir så här: en hög här på bordet med skräp, alltså sånt som jag rensar ut som ska slängas. En hög med saker som jag kan sälja.
Och så brukar det alltid bli så att jag gör en hög med giveaways. Men jag vet inte riktigt om jag kommer få ihop någon giveaway den här gången. Men släng, sälj. Det brukar alltid vara någonting som jag ska ge bort till mamma. Allting som ska ut från lägenheten. Och målet är att skrapa ihop 100 saker för att rensa mitt hjärta och få förlåtelse för mina synder. Dova toner från bjällerklang blandas med hennes eget nynnande. Första grejen som ska rensas ut. Det här är en jättegammal hundleksak som stinker. Och alltså, vi har så många hundleksaker så den här får bort. Rummet badar i ett milt sken från adventsljusstakarna i fönstren. Och utanför ligger snön tung över granarnas grenar. Ja, just det. Jag brukar ju också få ihop en hög med saker som jag donerar till typ Stadsmissionen. Saker som är fina att sälja. Till exempel de här. Alla de här tre böckerna har jag redan. Jag har alltså dubbletter utav, nej alla fyra faktiskt. Och det här är ju en kalender för 2020. Den kanske ingen vill ha. Men jag tänker att de här skulle jag kunna skicka iväg till typ Stadsmissionen eller någonting. Så kan de prova att sälja dem. Så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mm. Vet ni, jag har ju en... Vänta, vi pausar här. Jag har ju en alltså, gammal iPhone. Det här är en iPhone 7 Plus. Som, den är ju inte trasig, den är ju bara gammal. Den kanske man kan lämna in någonstans och få en hundralapp för, jag vet inte. Så den kan rensa ut. Det här berget är saker som jag har använt, alltså när jag har filmat och saker som jag ska använda. Det här är Anders paket, den kan vi rensa ut. Ja, den ska ju postas iväg. Bra. Eller returneras. Ja, den får rensas ut då, det räknas som att rensa känner jag. Den här 19. De här klistermärkena köpte jag för säkert 3-4 år sedan. Det är Kim Kardashians egna klistermärken. Jag har aldrig använt ett. Ända ser det ut som. Eller jag kanske har använt ett ark. Men de här har legat här i så många år. Tänk ifall jag skickar det här till någon second hand affär. Det är säkert något barn som kommer tycka att det är jättekul med små klistermärken. Så den rensar vi ut. Vad har vi mer? På insidan av rutorna sitter urklippta snöflingor upptejpade. Nu när jag dubbelräknade de här grejerna så fick jag det till 21 saker. Så jag hoppas att det stämmer. Här har jag en påse som är fullproppad med hundgodis. Och anledningen till att jag har så mycket hundgodis är ju för att företag skickar sina produkter till mig. Och de frågar inte först ifall jag vill ha dem, utan helt plötsligt så bara får jag en avi, går och hämtar ut ett paket och så är det massor, massor utav hundgodis som mina hundar inte äter eftersom att de äter raw food. Och jag vill inte gå tillbaka till att börja ge dem icke-raw food för att deras magar har blivit så mycket bättre, deras klor har slutat spricka, Rasmus har inte längre problem med analkörtlarna, Ronja har inte klåda i rumpan, alltså det är så mycket som har blivit bättre. Och deras hud, de har inte klåda längre, alltså de mår så himla bra och ögonen har slutat, alltså det är så mycket. Som sagt, läs den där boken. Min hund vill ha riktig mat som finns inne på Nextrop. Alltså man lär sig så mycket. Alltså väl räcker med. Gud, jag blir helt inne. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Herregud, hur mycket har jag? 36, 37, 38. Det här är sånt där litet tass. Stift, men du behöver inte mina hundra heller. 39, 40, 41, 42. Oj, oj, oj. Ja, just det. 43, 44, 45. Och den här trosan, den har gått sönder. Så den ska jag slänga. Fönsterkarmarna, där det på sommaren brukar ligga en och annan död fluga, är skrubbade rena. Oh, min pyssellåda. Här finns det säkert något som jag kan rensa ut och skicka till Stadsmissionen. Fyra, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71. Nej men gud, vi börjar närma oss. Varför har jag whiteboardpennor när jag inte har någon whiteboardtavla? 78, jag har så mycket. Åh, det här är såna här små, jag kommer inte ihåg, såna här som man lägger i vatten så att de, jag kommer inte ihåg vad de heter. Ni vet såna som jag badade i. Och
36. Vet ni, det här lilla, lilla glittret, det här är faktiskt roligt. När jag startade min YouTube-kanal, alltså 2013-2014, så hade jag en postbox. För det hade jättemånga YouTubers, det kanske är många som har fortfarande förresten. Dit de som tittade på mina videos kunde skicka brev och sådär. Och så var det flera stycken som skickade presenter och så. Och då brukade jag göra såna här postvideos en gång i månaden typ. Det här glittret och ett likadant fast orange fick jag i min postbox från någon som tittade på mina videos. Tillsammans med ett handskrivet brev. Jag kommer inte ihåg vem det var. Det var ju, alltså det här var ju alltså 2014. Det är en som är neongul och en som är neonorange. Gud vad fina grejer, tack så mycket Elin. Tänk er, först så bodde jag och Anders i den lägenheten, det var då jag fick dem. Sen flyttade jag till Hammarbacken, de här hängde med. Och sen nu har jag flyttat hit, de har hängt med. De har alltså hängt med i 6 år, jag har fortfarande inte öppnat dem. Så att nu är det dags att de här får flytta vidare. Jag kommer skicka dem till Stadsmissionen så förhoppningsvis är det något annat barn som får dem här och kommer använda dem istället för att de ska vara hemma hos mig. Så det blir 86-87. Jag har sagt det förut till er 88, att jag är ibland lite för bra på att rensa. Gör den här också. 89. Lite för bra på att rensa. Ja! Den här 90. Så jag måste lugna mig lite grann. För att ibland så händer att jag rensar bort saker som jag kommer på i efterhand att jag ville behålla. Så jag nöjer mig så här. Det här blev världens skillnad. För den här lådan var så jobbig att stänga. Det har liksom inte gott. Och alla de här pysselgrejerna, de använder inte jag. Så de här ska jag skicka iväg till Stadsmissionen. Och så var det några grejer som ska slängas. Jag kan ta en grej. Nämligen att i januari så brukar ju man köra veganuari. Jag vet inte om ni har hört det tidigare. Eller jag tror att veganuari är att de som äter kött testar att äta vegetariskt under 4 veckor. Men jag har i alla fall tänkt att jag ska peppa folk under januari varenda dag. Men bara 15 sekunder om dagen, så att jag ska inte bli liksom irriterad. Utan en story per dag i januari, så har jag tänkt att jag ska kanske berätta någonting om djurhållning, eller kanske dela ett recept, eller kanske min favoritveganska choklad, eller berätta något fakta om kashmir eller silke, eller prata om någon, ni vet, bara så här en liten blänkare varje dag i januari, för att sånt gillar jag går igång på det. Men så har jag tänkt att den 1 januari så blir det inte 15 sekunder, utan 1 januari så tänkte jag bjuda på en högläsning för att sparka igång veganuari, högläsning utav min bok Vem bryr sig? För den handlar ju om min veganska resa. Och den finns för övrigt på Nextory för den som vill, inte kan bärga sig, som vill lyssna på hela boken nu. Men så det jag har tänkt är att när jag har den här högläsningen, ska inte jag då tävla bort 10 stycken böcker? Jag har ju hur många som helst och de bara står här år ut och år in. Så nu, jag har ju redan rensat ut 90 grejer där borta. Så nu blir det 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sigrid sätter sig käpprakt upp vid bordet och ser misstroget på henne. En resa? Har du? Men du har ju inte varit utomlands på evigheter. Rensningen resulterade i 7 högar. Först och främst den här högen med böcker som jag då ska göra en giveaway av i början av januari. Här har vi skräphögen som bara ska slängas. Sen har vi den här lilla hundhögen med saker som jag ska skicka iväg till någon kompis som har hundar. Det blir du, Rebecka. Jag har inte så många andra kompisar. Sen här, och jag betalar dessutom Rebecka för att vara min kompis. Förlåt, det var jättekul. Kul och kul. Men det var ju jätteroligt att betala Rebecka för att den kommer till Barkan. Den här lådan har jag tänkt att jag ska åka med till Stadsmissionen imorgon. Den innehåller då massor med klistermärken och pysselgrejer. Sen har vi då den här telefonen som jag inte riktigt vet vad jag ska göra av. Jag ska googla vad man gör med en gammal iPhone som fortfarande fungerar. Här har vi en liten presenthög. Jag har tänkt att jag kan överraska min mamma och kanske gå och hänga en liten julstrumpa på hennes dörr och lägga ner lite. Den här är världens bästa spa-mask som jag älskar till exempel. Jag har 2 eller 3 stycken sådana. Och här kan jag ge henne också en liten, det är en liten presenthög. Här är grejer som ska ut från lägenheten. För det här ska postas och det där ska skickas till en pressbyrå. Så nu till den stora frågan. Har julkänslan innefunnit sig? Ja, men absolut har jag det. Tack vare att jag lyssnade på den här julboken. Juliga ljudboken. Sköt om er nu och glöm inte att rensa era skåp där hemma. Jag tittar på dig. Ja, glöm nu inte att rensa lilla skåpen. Ni vet, det är så skönt att rensa. Det är som jag sa, balsam för själen. Alltså, så är det. Okej, vi ses i nästa video. Puss och kram.